tydligen åt mig gräset. Jo, du stanna. Hej, min arm. Hej. Det är någon skada. Ja, jag med. Då kan man ta leker lite. Jag blev vid. Vad duktig du är. En buse. En buse. Ja, inte bus. Oj. Ja, jag med. Följ i bus. Vill du också vara med? Ja, du får också vara med. Kom. Det är lite för mycket för dig. Nej, med Rano. Det är något med underlaget som gör att man vill springa. Jo. Vi åker inte ner. En kaninjakt eller vad det är. Hör du jäga? Ja. Det var en stackare. Det visste han där nere. Nej, den är... Rano, du springer åt fel håll. Där är ingen. Kom, kom. Ja, där är en till, ja. Just det, nu åker han ut som vi trappar in. Ja. Jo, det här börjar jag fixa. Bra, då två, tre, det är duvorna räknar ut. Ja, det finns bara en duvorna, det är borta en annan stackare. Yes, yes, yes. Jag måste ha luktat. Jättekul att jaga, men inte där. Nej! Hör du? Stanna. Nu är katt, det fasnade. Kom. Nej. Kom, kom. Kom, kom. Ja, det är något där, men det skiter jag i. Hör du? Jag har rullat färdigt. Så. Åh.